Hej och välkomna till den första sändningen av Östhammars webb-tv. Här kommer vi att berätta om aktuella händelser och människor i Östhammars kommun. Träffa människorna bakom besluten, få kommentarer från medborgare och mycket annat. Planering och byggnationen av väg 288 är i full gång. Vägen ska bli färdigställd år 2023, men det finns också en alternativplan som kan tidigare lägga projektet med 5 år. Projektet väg 288 är uppdelat i 3 olika delar, från Gälla till Börstil. Och det är Trafikverket som håller i projektering och planering. Men även Östhammars kommun är med i planeringen. För att kunna skynda på processen har Östhammars kommun gjort en egen projektplan som skulle innebära en tidigare läggning med cirka 5 år. Vi har jobbat väldigt aktivt för en tidigare läggning utav ombyggnationen av väg 288 i sin helhet. Det har vi framförallt gjort genom att vi har fått en otroligt positiv samverkan med länets andra 7 kommuner och landstinget. För att skynda på processen och skynda på genomförandet så driver vi själva på frågan om dels medfinansiering för projekteringen. Just nu fattas det lite pengar i systemet för att vi ska få en snabb projektering, en vägutredning, bygghandlingar och så vidare. Då är vi beredda från Östhammars kommun att gå in och medfinansiera den projekteringsdelen med 50%, ungefär 14 miljoner kronor. Trafikverket informerade i början av juni på företagarträffen i Gimo om planerna för sträckan Hov till Börstil. Leni Maut, projektledare på Trafikverket, berättade om hur processen går till och hur långt man kommit i planerna hittills. Även om Trafikverkets slutliga tidplan siktar på att vägen ska vara helt klar 2023, så är det mycket som händer inom den närmaste tiden. Och du kan vara med och påverka. Tre projekt som pågår mellan Hov och Börstil. Det första, Hov och Lunda, den är i arbetsplanskede. Och nu under sommaren fortsätter vi med undersökningar och dialog med enskilda markägarna. Och under september kommer vi att ha markägarsammanträde där det är viktigt att komma och se förslaget och lämna synpunkter. Efter det kommer vi att ställa ut arbetsplanen så att den finns tillgänglig för att kunna kolla och komma in med synpunkter igen då. Och när vi är överens med de flesta då kommer vi att fastställa arbetsplanen. Mer information om planer hittar du på Östhammars hemsida. Träffar för medborgare och utställningar av planerna kommer också att annonseras i lokala tidningar. Sommaren är här och vi välkomnar våra sommargäster. I år vill företagarföreningarna och Östhammars kommun involvera sommarboende och de bofasta ännu mer i handeln inom kommunen. Handla lokalt. Det är uppmaningen som alla företagare inom kommunen ger till alla som vistas i kommunen i sommar. Genom en tävling vill man uppmärksamma den lokala handeln. Under vintern och våren har Östhammars kommun samlat alla handlare i kommunen och tagit fram reklamflyers att dela ut i butikerna och gjort utskick med information till alla hushåll. Tävlingen går till så att varje gång du handlar för minst 100 kronor fyller handlaren i en blankett som du har med dig till affären. När blanketten är helt ifylld är du med och tävlar om presentkort på 1000 kronor. Självklart är också alla fast bosatta välkomna att vara med i tävlingen. Ett digert program under en komprimerad tid, så kan man sammanfatta musikveckan i Östhammar. Det är dags för musikveckan i Östhammar. I år för den 35:e gången. På 18 olika platser runt om i kommunen, i både stora och små lokaler, för alla åldrar och musikstilar kan vi under en vecka njuta av musik. Något för alla är sloganen. Det stora dragplåstret i år är Amanda Jensen. Och det ska också bli väldigt kul, för hon är en sån speciell artist, Amanda. Jag tror att hon älskas av många människor för att hon har en sån speciell stil. Man kan inte riktigt placera henne. Hon är både väldigt retro och väldigt modern och dessutom har hon en jättefin röst. Så det blir en himla kul konsert i ishallen i Gimo. Där har vi aldrig varit heller tidigare med någonting. Och självklart har generalen för musikveckan, Tippi Unge, flera personliga favoriter och tips på vad vi inte får missa i år. Divine Taste of Opera, det är 3 stycken operadiver kan man väl säga.
nej, de kallar sig inte för det. Men de uppträder som om de var operadiver och de har fantastiska kläder på sig. De har kreationer, de byter titt och tätt kläder. Och de har sådana fantastiska uppsydda kreationer som inte ens kan försäkra dem. Och de sjunger opera för att vi opera-ovana ska upptäcka vilken fantastisk musik det är. De är ju verkligen superproffs och de sjunger så vackert. Programmet hittar du på Östhammars kommuns hemsida. Där går det också att beställa ett eget program hemskickat till dig. En lite annorlunda last kommer under sommaren att gå från Östhammars kommun. Två utrangerade brandbilar blir skeppade till Georgien. Räddningstjänsten i staden Poti i Georgien har idag svårt att klara av sitt släckningsarbete. Bland annat beror det på att av de fyra brandbilar som man idag förfogar över är det bara en som ibland fungerar. Genom ett samarbete mellan Östhammars kommun och staden Poti vid Svarta havet i Georgien kommer släckningsarbetet fortsättningsvis att ske effektivare i staden med omnejd. Det är två utrangerade brandbilar från Östhammars kommun som i juli lämnar Östhammar för vidare skeppning till Poti i Georgien. Stefan Edelsvärd är den som leder projektet i Östhammars kommun. Projektet går ut på att vi ska skicka två släckbilar ner till Georgien nu i sommar. Och sen ska vi åka ner med en grupp brandmän som ska utbilda dem på den här utrustningen. Köra bil och all släckutrustning. Efter utbildningen där nere, då vi är på plats i augusti, så kommer några brandmän till oss i januari. Är det tänkt, och de ska pilotutbildas. För att sen då i sin tur kunna utbilda sina kollegor nere i Georgien. Projektet finansieras genom biståndsorganet SIDA. Och så till sist i denna nyhetssändning information om vad som händer inom kommunens enhet för slutförvar. 2010 har hittills varit ett kunskapsintensivt år för kommunens slutförvarsenhet och dess politikerorganisation. Enheten har tagit emot ett stort antal besök från både europeiska och utomeuropeiska länder. Man har även själv rest för att studera hur man gör på andra platser, bland annat till anläggningar för hantering av använt kärnbränsle i Sellafield i England. I mitten av juni deltog enheten i världsutställningen i Shanghai. Ett utbildningspaket för skolan på temat hållbar utveckling är på gång att bli framtagen. Där kommer slutförvarsfrågan att bli integrerad. En arbetsgrupp inom skolan finns nu och kommer att utveckla samarbete mellan regionförbund, skola och slutförvarsenhet. Och då kan det innebära att vi får utvecklingscentra, vi kan få forskningscentra och vi får kanske högre utbildning på våra gymnasier och på de teknik- och energikollege som vi nu ska starta. En stor del av våren har bestått av träffar med olika kommunala grupper. Bland annat deltog kommunanställda under en halvdag i en utbildning som handlade om SFR, slutförvaret för kortlivat radioaktivt avfall och kommunens granskningsarbete. Och med det säger vi tack för idag. Nästa sändning av webb-tv kommer att ligga ute den 4 augusti. Välkomna då!